kommer och brinner, säger de, skriv ett förslag. Om 2 år och några månader kan du få svar. När det är du som borde leda oss, det är ni som borde leda oss. Led mig fel om ni vill, men under min livstid kan jag någon gång bli ledd av någon som tror på någonting.